I'm gonna have to do it off the phone. Okay?
Kai mua skoopaa, ne samanaan sanotaan lähivuodella, ei tullut nyt minneään, mennä jäivä. Liekä filma. Filma on... Filma on sinulta. Nej, nej, var hon har. Fick man med det?
Sarjan 62. Joo. Nästan ond i armar som är mest slut. Jag försöker som vara flexibel som jag alltid, men... Det var... Dålig för ett styr. Försöker man ändå att träna på ett styr. Yeah.
Aika lupia, että se on Thank you.